Vi kommer alltså att komma tillbaka till vår gamla scen som ligger i Torpedverkstan på Skeppsholmen. Och den har ju renoverats väldigt varligt nu under 2 år av Statens fastighetsverk. Det är K-märkt och allting görs ju minutiöst. Så att när publiken kommer att komma tillbaka in i salongen, de som har varit tidigare, kan nog bli lite förvånade för att huset är sig mycket likt. Vilket vi är ju glada för. Vi får flytta in den 1 januari 2010 och har en planerad premiär i mitten, slutet av februari 2010. Och vi kommer öppna med en nyskriven polsk pjäs av en ung dramatiker som heter Dorota Maslowska. Sen kommer vi ha ytterligare en premiär under våren och det är ett samarbete med Dramatiska institutet. Det är en dansk pjäs av Astrid Sallbach som heter Det kalla hjärtat. Det är det som vi har på repertoaren för våren. Vi har ju gjort rätt många samarbeten under de här 2 åren därför att vi tjuvstartade hösten 2007. Måsen på Elverket som Stefan Larsson regisserade. Stefan började på Galeasen en gång i tiden som först skådespelare och sen gjorde han sin regidebut. Där ingick också flera av våra liksom igenkännbara Galeasen-skådespelare som Ingel Olsson, Mats Flink och Mikael Persbrandt. Ett samarbete till med Elverket Dramaten och det var med Deland som var Ingel Olssons regidebut med Nomera Pass i huvudrollen. Med Teatertribunalen har vi gjort 2 uppsättningar tillsammans med dem. Det kommunistiska manifestet och Ulrika Maria Stewart av Elfred Jelinek. Strindbergs intima teater med den bergtagna Victoria Benediktsson. Och sedan så har vi nu vårt avslutande projekt på Karoff som ligger på Stockholms stadsteater. Jag hoppas att vi har blivit synliga såklart för en större publik, för Dramatenpubliken, för Tribunalenpubliken, Strindbergs. Vi har ju naturligtvis haft med oss vår publik också på de här uppsättningarna. Det gäller ju att fortsätta att utvecklas, att inte fastna i gamla spår. Och det har ju funnits tider i vår historia där man har hört en viss besvikelse över att var det inget avklätt den här gången. Och det här är ju en process att prova nya saker och det nya behöver inte alltid vara så spektakulärt. Det nya kan ju också vara en stillhet, en stilla föreställning. Och förväntningarna är ju höga på Galeasen i och med att vi har också fungerat som en plantskola genom åren. Det är många skådespelare och regissörer som har börjat sin karriär på teatern som fortfarande kommer tillbaka med jämna mellanrum. Och vi har ju fått fram många stora begåvningar. Och förväntningarna är höga på oss och ska ju så vara. Men då gäller det för oss att inte bli spektakulära eller gå snett. Utan att man är ärlig i sitt sökande vad det är man vill berätta och hur. Det där typiska för teatergalliansen är någonting som vi har sökt jättemycket efter att verbalisera, att säga konkret vad är det som är typiskt för galliansen. Jag tror att det är närhet. Dels rent i det faktiska scenrummet att publiken sitter väldigt nära skådespelarna så man har en naturlig närhet i rummet. En renhet. Konstra inte till det. Tänk inte så jävla mycket. Gört. Säg texten. Var i det här. Och en närvaro. Att man vågar visa människans fula sidor utan att döma. Det är också någonting som jag tror att vi står rätt mycket för. Vi dömer ingen. Och naket är det väl fortfarande, men det är väl kanske mer på en själslig nivå. Jag hoppas ju att Galeasen framöver ska fortsätta att vara en blandning. Alltså att man tar in naturligtvis nya oprövade regissörer. För det är viktigt för teatern och det tycker jag är en av våra uppgifter som frigrupp. Att naturligtvis se till att man tar fram nya begåvningar. Både som skådespelare och regissörer. Och det som jag tycker har präglat också Galeasen, det är vad jag kallar för surdegsprincipen. Att i många uppsättningar så har man haft med sig någon, en eller två som har varit på teatern tidigare. Det kan vara scenograf eller kostymör eller skådespelare. För det, alltså alla de här människorna präglar ju uppsättningen. Och att vi strävar efter att man också
kan få oväntade konstellationer. Att skådespelare från olika traditioner kan mötas på Galeasen. Det är ju vår uppgift att föra teaterkonsten framåt. Att vara i avanten, alltså, att ligga i framkant. Fortsätta på ett sätt i den tradition vi har att jobba med mycket nyskriven dramatik. Att ta in intressanta konstnärer, både regissörer och skådespelare. Oetablerade blandas med etablerade. Och skapa angelägen teater.